Förra gången på Total Drama Island blev odågarna till deltagare ivägspolade av regn och väder och skeppsbrutna på en öde ö. Under tiden drev knubbisen i land i sitt utedass och träffade en ny vän som hade nästan lika hög IQ som han har. Den ruskiga tjejen byggde en flotte åt henne och brottslingen. Så tjejen med truten förklarade sig själv. På något sätt hamnade de allihop uppe i en trädkoja och bekände sina synder. Det var då de kom på en bombsäker plan för att ta reda på vem som gjorde upp eld. Men allt de hittade var vårt hemliga produktionsbasläger. Ja, det är jag som sköter snacket. Har du något problem med det? Eftersom Chris skulle vara värd för någon glassig tv-gala vickar jag för honom. Och vet ni vad? Jag gillar det inte heller. Så sitt ner, håll tyst och se på kvällens avsnitt av Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här finner jag utan problem. Jag satsar allt så gör plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Hur hamnade vi här? Chris! Mamma! Knip igen allihopa! Hur ni kom hit ska ni ta och strunta i! Vad hände med Chris? Du ska inte lägga dig i vad som hände med Chris. Nu bestämmer jag. Och jag ska se till att ni önskar att ni aldrig föddes. Ert uppdrag är att lyckas hitta ut ur skogen. Eller dö på vägen. Du kan inte mena allvar. Vi kommer att dö! De lämnade oss i skogen. Ensamma. Igen. Med Heather. Jag skulle mycket hellre ta en simtur med hajarna. Så här går det till. Lag 1. Brottsling och knubbis. Lag 2. Grym och grymmare. Allt ni behöver finns i säckarna. Navigera er väg norrut till baslägret. Det första laget som når lägrets totempåle vinner. Och jo, ett tips. Bäst ni slår läger innan solnedgången. För så fort det blir natt här kommer ni inte ens se er darrande hand framför ett skräckslagna ansikte. Om ni inte har på mörkerglasögon. Och det har ni inte. Snälla, överge oss inte här. Jag ber dig, vi klarar det inte. Nu skärper du dig, soldat! Duncan är många saker, men han är verkligen inte någon fegis. Han har något i kikan, det ser jag. Och jag tänker ta reda på vad det är. Det här är helt sinnessjukt ju! Vi kommer att bli grizzlybjörn mellan mål! Det skulle jag inte oroa mig för. Ni lär föredra en grizzly när ni träffar på gamla Sasquatchanaqua. Han är en riktig elaking. Lycka till, trupper! Försök att inte dö! Det här är olagligt! Ni får inte göra så! Du, Stumpan, säg det till programmets advokat. Vart tror de att de ska? De överlever aldrig där ute. Det är självmord. Du, jag har en idé. Vi ser vad som händer om du håller tyst någon gång. Okej, inget skulle göra mig gladare än att lämna hennes sura rumpa i närmsta dike. Men vi är i vildmarken. Jag behöver någon att knuffa framför mig om det kommer en björn. Jag måste säga att jag blev glad att få vara med Owen. Alltså kom igen, om du var en grizzly, vem skulle du helst doppa i barbecue-sås? Vart ska vi? Jag ville bara komma bort från tjejerna. Psyka dem lite, du vet. Okej.
Får se vad vi har. Japp, ser bra ut förutom att en grej saknas. Vad var det? Vi kommer att dö här ute! Vi kommer ut ur skogen på nolltid tack vare de här rackarna. Tog du dem av chef? Grymt! Vad kan jag säga? Jag är ju en brottsling. Men de här kan vi se lika klart som i dagsljus. Mäktigt! Får jag se dem? Mina ögon! Jag blir nog blind nu! Okej, det räcker. Vi har en utmaning att vinna. Ta tag i kartan medan jag listar ut vad vi är. Visst! Men kartan gör inte mycket nytta utan en kompass, eller? Haha. Okej, solen gick upp i öster, så då är det norr. Så lägret är ditåt. Är du säker? Jag tror att solen ligger upp där borta. Och då ligger lägret ditåt. Ja, jag tror att du har fel. Vi går hitåt. Kom igen. Vi ska norrut, så vi följer bara floden. Enkelt. Ja, så länge inte Sasquatch vad det var tar oss. Kan du softa? Det där är ju bara ännu en påhittad myt som de kör med för att skrämma oss. Jag tror inte på Sasquatchar. Det är sant. Och de skulle ju inte släppa oss här mitt i skogen om det faktiskt fanns en. Tänk om vi dog. Eller? Jag skulle mörda för insektsspray. De här myggorna tror att jag är någon sorts buffé. Jag tror en mygga bet mig inne i halsen. Det kliar. Okej, det här trodde jag aldrig. Men jag saknar nog faktiskt Chris. Vad som helst är bättre än chef-psykopat. Varför ser kollokockar alltid ut som brottslingar? Hör du mig, Chris? Jag hoppas du njöt av din lediga dag medan vi stod ut med din psykade sidekick. Som förresten inte ens gjorde någonting. Han bara dumpar oss i skogen. Pardon, monsieur. Où est la bibliothèque? Du, hörde du vad chef sa om Sasquatchen Aqua? Det var verkligen läskigt. Visste du att vissa tror att storfot är den felande länken mellan människor och apor? Och jag tror att den felande apan är framför mig. Aj! Nej, allvarligt! Vittnen säger att han är 3 meter lång, väger 200 och stinker så att man spyr direkt på typ 100 meters håll. Lägg av. Om han verkligen fanns, borde inte någon ha fångat honom vid det här laget? Nej, han är listig. Du! Det är tjejerna! Och de går åt fel håll! Typiskt brudar med inget lokalsinne alls! Ett litet tips, hörni! Försök att kolla kartan! Vi skulle om vi hade en. Men vår kompass säger att norr är ditåt. Du vet, typ där chef sa att lägret är. Njut av utsikten nu, losers! Kul! Nu ligger vi efter. Ja, vi får väl hoppa och dyka ner i floden. Efter mitt stora klippdyk första dagen här var jag världens kung! Jag kommer att dö nu! Jag kommer verkligen att dö nu! Jag besegrade min största skräck och hjälpte mitt lag vinna. Det var mäktigt! Kom igen, Bamsing! Men sen efter ett par dagar kom skräcken krypande upp tillbaka som en veckogammal flintastek. Nej! Jag gör inte dödsföraktande dyk. Vart jag har gjort är inte en chans. Ingen fara då. Jag gör det. Åt dig!
Du, vi vet att vi inte tycker om varandra. Och vi önskar säkert att vi kunde knuffa den andra från en klippa nu. Tanken har slagit mig, ja. Men jag tror också att vi är överens om att vi måste vinna utmaningen nu. Vi har inte råd att låta killarna vinna osårbarheten. Och vem vet vilka onda vänskapspakter de bildar just nu? Fet mök. Extra poäng för stinkfaktorn. Så nu är vi två ett lag, visst? Visst. De kommer undan! Att använda floden var briljant. Bra spelat där. Bra spelat. Hur kunde de bara sno alla våra grejer? Underskatta aldrig en känd brottsling. Usch, hoppas vi hittar lägret snart. Du stinker verkligen. Ska du säga? Dina armhålor luktar ju ända hit. Heather, titta! Det är ett Sasquatch-fotspår. Jag är så rädd. Snälla, ni skämmer bara ut er här. Shh. Men hejsan, herr ekorre. Och hej på dig, herr tvättbjörn. God dag, herr Sasquatch-Anaqua. Spring! Sasquatch-Anaqua! Duncan! Owen? Heather? Duncan? Heather? Gwen? Gwen! Owen? Nu när vi har haft ett upprop, vad ska vi göra? Såg ni hur stor den där var? Jag kunde ha tagit honom. Var det därför du skrek som en liten flicka? Ja, jag bara fintade honom. Hur som helst, är vi nog säkra ett tag? Det beror på vad du menar med säkra. Jag trodde aldrig jag skulle säga det här, men snälla, säg att tungan i mitt öra är Owen. Nej, det är nog fladdermössen! Blir Sasquatchar elakare på natten? Jag vet inte. Jag vill inte få reda på det. Eftersom ni fortfarande har mat och en karta, så vann ni väl? Tala för dig själv. De var ju helt överlägsna.
Visst, vem bryr sig? Ni vann då. Ja, men alltså, om ni vill slagga hos oss så är det lugnt. Ni kan väl slå läger medan vi letar brasved. Damen i nödgrejen fick mig att vilja spy. Shh, vem bryr sig? Låt dem känna sig stora och starka. Ett tag. Det är så lätt att lura killar. De är som små barn. De anar aldrig någonting. Måste erkänna, just när jag inte trodde att Heather kunde spela fulare, så spelar hon fulare. Och leker med pojkarna. Bra spelat. Kan vi verkligen ha våra grejer där borta hos dem? Som om. Lita inte på någon. Kolla! Jag mosar ihop alla energibars till en jätteboll. Är någon sugen? Nej, men gärna din sovsäck. Jag kan inte sova. Jag är för rädd. Får jag bara... Ja, visst. Det känns så tryggt i dina armar. Du somnar väl inte, va? Nej, det kan du lita på. Du! Vakna! Elden! Tjejerna! Alla grejer! De är borta! Va? Nej, Jeff-kartan! Känns det taskigt? Knappast. De tog grejerna först. Allt går bra i krig och kärlek. Och det här är verkligen krig nu. Okej, det var så himla kul. Önskar bara att jag kunde se deras miner. Och bara så ni vet vad Gwen lika på att lura dem som jag var. Hur kunde jag låta någon liten tjej blåsa mig sådär? 2 tjejer. Vad ska jag säga? Du är svag. Du har gett efter för dina instinkter som alla... Känner du det där? Vad? Det är sött och kaneligt. Och jag har nästan... Det är kanelbullar. Det kallar jag ugnsvarm kärlek. Vänta älskling, jag kommer snart till dig. Nej, vänta! Vi är hemma! Skräp också. Ha, kom igen bara! Kanelbullar! Nej! Alltså, du var så nära! Varför? De är ju ugnsfärska! De var mina! Jag ser fram emot de bullarna. Ja, spelet är slut. Tjejerna vann, ni torskade. Torskade vi utmaningen för några kanelbullar? Vad var det? Vet du hur många kanelbullar jag kunde ha köpt med $100,000? Herregud, det var patetiskt. Hoppas bullarna var värre det. Wow, där utklassade vi typ. Jag tror att Duncan är jättearg på mig. Jag kanske borde sparat en kanelbulle. Det här skulle ju bli min dag. Jag hade planerat allt. Jag tänkte äta kanelbullarna och slappna av med en av Heathers ansiktsmasker medan jag läste klart Gwens dagbok och rensade tånaglarna. Det påminner mig. Du måste slipa den här. Sen tänkte jag plundra resten av Owens godisgömma. Men ni förstörde alltihop! Så, här är eran sabla osårbarhet. Sug på den, frossare! Du är ute! Bra. Ta mig härifrån och hem till finkan. Med interner så vet man i alla fall vad man får. Vänster, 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 höger, vänster! Kom nu, soldat! Tycker du jag är slående lik någon som har hela dagen på sig? Vad kan jag säga? Du hade chansen att köra en pakt med mig, men du sumpade den. Du spelade spelet bra. Synd att du åkte på kanelbullarna.
Vem bryr sig? Så, då är det visst bara vi 3 kvar. Jag vill bara tacka alla som hjälpte mig till de sista 3. Courtney, jag känner din smärta, tjejen. Han borde inte ha fuskat ut dig så. Noah, du var verkligen en smart kille. Tror inte att jag inte märkte. Och Lindsay, öns främsta fashionista förutom mig. Du vet att du alltid kommer att vara min BKV. Måste erkänna, jag trodde inte att jag skulle komma så här långt. Men nu när jag har det kan jag lika gärna vinna. Så! Det är Owen och 2 stjärna tjejer! Party! Bara kör mig härifrån, va? Oh.